Hejsan hejsan mina kära youtubers. Och det är jag igen, till Prince T. Jag är tillbaka på den här kanalen för att göra lite mer reaktioner, lite mer saker och ting som ni diggar mig att göra. Och det är här för att kunna göra det. Så nu är jag här för att kunna reagera på Yasin The Don, Chicago, Stockholm City. Yes, Stockholm. Stockholm är mitt hjärta. Men jag vet att det inte är så här det ska vara. Så jag hoppas att det här kommer bli toppen. Det här kommer bli awesome. Alltså det här kommer bli bra liksom. Alltså. Att se på unga rappare, du vet, unga rapparna som rappar på YouTube och sånt. Det här får mig att känna mig liksom, you know, always good, you know, to see den här generationen växa upp med hiphop, alltså. För när jag ser på det här unga hiphopen som rappar om orten och som rappar om verkligheten, det här är bra, men om det är bara lite massa bullcrap som de rappar, bla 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 bla, du vet, kodi mamma, kodi pappa, bla bla bla, du vet, alltså, de snackar bara massa skräp talk, you know, so I don't like that, I don't like that at all. Men om det handlar om verkligheten, om det handlar liksom om, you know, the real life, the real good stuff, you know, då kommer jag digga det såklart. Så, för att inte slösa bort mer tid, så ska jag kolla på Yasin The Don. Lego. Och det här är... Det här verkar vara en bra musikvideo. Okej, Lego. Gatubon 1-13, okej. Det här också, det är någonting som jag vill bara... Okej, det här är också någonting som jag måste också säga. Okej, Gatubon... It depends on, man, it depends on, för... När man säger Gatubon så vet jag inte ifall... Om man vill säga att man har växt upp på gatan eller om man... har varit med en del av, alltså mycket av sina tid på gatan, alltså då menar jag liksom leka i the ghetto, you know, stuff like that, you know, så jag vet inte. Så det här är också någonting som jag tycker att sen när de imiterar ganska mycket, you know, people on the United States, you know, alltså då tänker jag, för i USA där, om man tänker på såna här rappare som Tupac Shakur, B.I.G, you know, alltså alla de kända rappare, du vet, alltså de, självklart, alltså de har växt upp verkligen när de såg verkligen på såna här droger och allt det där, men I don't know, men still, this is some great stuff, man, this is some great stuff ändå. Jag har märkt en sak också. Alla de här unga rappare, de gör alltid så här. Man, I mean this generation. Alltså den här generationen, de behöver verkligen. Jag ser det. Att den här nya generationen behöver verkligen hjälp. För de behöver verkligen en sån här manlig förebild. För alltså, när jag ser på nästan alla musikvideor, det här, när jag ser på det här, till exempel, förstår ni, när jag ser på dem, och när jag ser på det här, alltså, come on, man. 1-20.
Kolla, kolla, igen, igen, det här. What the hell? Alltid så här. What the hell? Oh my god. Okej. Den slutade faktiskt dåligt, alltså. Jag tyckte, vänta. Ja, väldigt dålig. Väldigt dålig avslut där. För, alltså, en musikvideo när man kattar, alltså när man klipper bara så där, då blir det inte slut. Men jag tyckte i alla fall att musikvideo var toppen. Det var awesome. Gör bra, nice, jag diggade det och det var absolut den fetaste som jag någonsin har sett faktiskt. Och, you know, det känns otroligt bra att se på det där. När jag tittar bara på det här, alltså, this generation, alltså, den här generationen behöver verkligen hjälp. And anyway, jag ser det dom, toppen bra, sjukt bra jobbat, men jag vet att du är ung. Try to, alltså, rappen var awesome, alltså, jag diggade den fett, alltså, det var totalt bra. So, try to take it easy, man, with some certain stuff, man. I mean, det här, alltså, när man gör det här hela tiden, da-da-da-da-da-da, alltså, till alla de här unga rappare, man, alltså, come on, man. Hitta några variationer, alltså. Hitta några variationer på det, alltså, för det här känns bara... Det här, och det här. Come on, man. Too much. Okej, tack så mycket att ni såg mig. Alltså det här var awesome. Alltså jag diggade den fett. Det var fett. Så... And vi hörs. And vi ses. Tack så mycket. Peace.